Nummer 2. Bestäm vinklarna x och y. Okay. Här är cirkelbåge, som vi ser nu. Och enligt randvinkelsatsen och medelpunktsvinkelsatsen så har vi, om de här, om randvinklarna är i samma cirkelbåge, där de är likadana, så y är lika med 51 grader, de är lika. Och x är hela tiden 2 gånger y, enligt medelpunktsvinkelsatsen. Då har vi x är lika med 2 multiplicerat med 51 grader, så har vi x är lika med 102 grader. Och b, det finns en sats som säger så här, att om det är fyrhörning och motsatta vinklar ska vara lika med 180, oj nu är det igen, 92 grader är lika med 180 grader, 92. Så har vi, subtraherar vi 92 till båda led. Så det är x är lika med 8, 18, 78 grader. Eller 0, 10 minus 2 är 8. Det var rätt där. Sen vi har det 17 minus 9. Och det är 8. Okej, 88 grader.